Hej älskling. Vad gör du? Spela kort. Måste jag få ta ett kort för det? Ja, men alltså, du är så negativ. Men vad gör du? Jag pratade till påsen så jag skulle se dig. Kan du någon jävla gång se normal ut? Tyst på det. Vet vi så håller på. Va? Vad är det för mobil? Det är din. Nej. Jag tittar på en idag som har 12 megapixlar. Men sluta vara så där sträv. Jag får smaka. Jag skulle lägga in det på min blogg. Din... Ska vi spela någon gång eller? Mm. Vad gör du? Lyssna på musik.